Vi er på Rudskogen sammen med Carvent, og i dag så skal vi lære litt om alle sikkerhetssystemene som er i en ny bil, Thomas. Men jeg tror at vi først skal begynne med kjørestilling. Det er egentlig grunnen til alt jobba. Ja, for det er før alle disse sikkerhetssystemene. Ja, det er det. Ja, men skal vi bare prøve? Tykker jeg. Vi gjør det. Jeg kommer inn. Her har jeg det ganske greit. Ja, det ser ganske vanlig ut. Ja, her treffer jeg radioen akkurat og høyrehånda. Ja, du når ratten og alt er bra. Ja, jeg har det her. Da skal vi se. Høyden på stolen er ganske viktig. Jaha. For jo høyere opp man sitter, jo kortere blir egentlig siktytan framåt. Og så er det bra. Ja, men precis. Så att sänka stolen är bra, då tvingar man upp blicken långt fram och får bättre kontroll på på bilar. Okej. Nämen stolen. Då har vi höjden rätt. Ja. Då ska vi bara justera till längden på sittdynan. Ja. Om jag ber dig trampa ner klutchen där. I det här läget får man aldrig skapa ett rakt ben. Om man råkar och krockar i det här läget så tar man kraften igenom benet och så går man sönder in i kroppen här istället. Ooh. Så fram med sittdynan så att benet blir lite krokigare. Härligt. Då har vi längden på den klar. Då ska vi bara ha vinkeln på ryggstödet här. Ja. När vi sitter rätt. Ja. Du kan prova att bromsa maximalt en gång. Då ser ni att kroppen är på väg upp ur stolen. Inte heller bra. Då justerar man till ryggstödets lutning. Då kan du testa det fram. Prova och tryck. Och när kroppen din stannar kvar i sittdynan här, då är vinkeln på ryggstödet ganska bra. Och det är så pass, ja. Härligt. Härligt. Ja, ja, ja. Jag får nog dytta jag stjärten in här. Ja. Ja. Sitter du fast? Ja. Perfekt. Då är vi klara med det. Och då har vi egentligen avståndet till ratten som vi ska kan justera. Och det kan vi på de flesta moderna bilar. Du kan släppa frigöra den justeringen där. Så kan du oftast dra åt den ratten så långt du bara kan där. För när du har skuldran riktigt emot dig, ska helst när du lägger upp handen, ska helst hela handen falla över ratten här uppe. Då når man också ratten med krokig arm vart man än befinner sig. Aha. För en rak arm här skapar också skador in i axelpartiet om du råkar krocka. Okay. Så armen ska också fungera som en stötdämpare. Det är bra, då kan du låsa fast ratten där. Bältet drar vi på oss då. Japp. Och då är det viktigt att man ser till att midjebältet här, att man lyfter undan tjocka kläder som man har på sig. Och när man har bältet tajt efter kroppen så spänn gärna till över bröstkorgen här. Man använder bältet att sitta fast med, det är bra. Ja. Sen har man en justering här uppe. Oftast sitter den lite för lågt. Det är bra om man hissar upp den lite grann. Så slipper bältet att komma ner över axelpartiet här. Och trycka sönder kanske partier längre ner i magen. Utan upp mot halsen gärna. Så det kan du gärna lyfta upp ganska högt där. Det där ser bra ut. Det värsta är att nu känner jag att jag sitter väldigt gott av full kontroll. Det är härligt. Då ska vi åka mot första övningen. Första övning? Ja. Hopp in far. Då åker vi.